av branden i Arboga pågår. Och för en stund sen kolliderade en lastbil med en hästtransport på E18 öster om Hällamotet i riktning mot Västerås. Men i polisen så gick det förhållandevis bra. Ingen människa skadades. Hästen är infångad och mår också bra trots att den är orolig. Ett belöningssystem.